vlogg. Klockan typ 1:30 på natten. Idag. Jag vaknade tidigt. Jag vaknade 8:30. Upp frukost. När jag somnade om. Jag har frukost. Frukost, sen kollade jag. Jag var inne på Twitch och hon var där tjejen. Hon där tjejen är Amarant. Hon var fortfarande live på Twitch. Så då satt jag och kollade på henne. Sen somnade jag. Roliga, jag somnade. Sen vaknade jag bara. Och så ska jag ut och handla och köpa bröd. Köpte en kål också. Söta tjejer, säger jag. Härligt, härligt. Och sen så. Allt rasslet, du ser det. Klippa bort det. Och sen så. Så hem till mamma och pappa sen. Kalas. Tårta och grejer. Mormor där också, ser han. Jag tar morbröder. Och hunden. Och sköldpaddan uppe och gick. Och grävde. Och sen så. Ja, jag kollar på. Prata om det där mix. Och sen så. Vicky som kom med lite läsk till mig. Som jag ville ha. Så hon får pengar för det. Jag fick 20 kronor. Hade jag till så länge. Jag ska ge mer pengar. Jag får pengar, mer pengar hemma. Ska man få. Så jag betalar en läsk. Sen senare. Vid 9:30 var jag hemma. I 9:30 på kvällen så var jag hemma. Spelade gitarr online, live på Twitch. Tryhards kom och höll på och blablabla, tjafsade med mig. Pratade om tjafs. Jag var trött på det. Och så. Jag gjorde så mycket. Så här kan man sova. Ligga man sova här. Sova skönt. Sova. Upp 8 i morgon. 8 i morgon. 8 i morgon. Hinna göra saker jag vill göra. 10 i morgon. 40 i veckan. Så god natt och hej då.